Ja, i förra avsnittet så hade vi kommit fram till medeltiden då, där den här enhetsvetenskapen hade byggts upp, där man kunde svara både på andliga frågor och frågor om hur naturen var sammansatt. Sen såg vi att den här enhetsvetenskapen rätt så snabbt började luckras upp. Och vi ska fortsätta den resan nu och se vad som hände sen då. Och det visar sig att renässansen då, som kan säga startar då någon gång i slutet av medeltiden, den innebar väldigt, väldigt stor förändring när det gällde hur man, människan såg på världen och naturen omkring sig. Och under renässansen så kom ju mycket av de här gamla grekiska texterna återigen. De blev kända igen. Och de hade ju bevarats ofta av kyrkan genom århundradena. Mycket beroende på att kyrkan hade använt grekisk filosofi för att bygga upp sin teologi de första århundradena efter Kristus. Så kyrkan hade alltså bevarat ett antal kända grekiska manuskript som sen då, så att säga, återupptäcktes under renässansen. Dessutom så började man att använda och få fram mätinstrument. Enhetsvetenskapen var ju uppbyggd på det sättet att man hade Aristoteles som yttersta referens när det gällde hur naturen var beskaffad. Och det kunde man ha, trots att Aristoteles då levde för väldigt mycket, mycket längre sedan än medeltiden. Och det berodde på att så länge man inte använde något annat än sina fem vanliga sinnen för att observera naturen, så kunde man inte komma någon vart egentligen längre än vad Aristoteles redan hade gjort. Men under renässansen så började man använda olika typer av mätinstrument, och då upptäckte man nya saker. Och då började man se då att den här världsbilden som började dyka upp nu, när det gällde hur naturen hängde ihop då, den stämde ju inte riktigt med den som enhetsvetenskapen föreskrev då. Vilket ju ledde till att man hamnar snabbt i frågeställningar då, så att säga. Ska man börja förändra den här enhetsvetenskapen på grund av dessa nya resultat eller inte? Men det gjorde då att det blev ett slags ifrågasättande av tillförlitligheten mot enhetsvetenskapen. Och kyrkan då var ovillig att förändras. Så man upplevdes väldigt bromsande till de här nya resultaten, väldigt skeptisk till dem. Och det var också ett nyvaknat intresse för människan och naturen. Under medeltiden, så, som vi såg i förra avsnittet, så var ju fokus för människan, det var ju liksom, det var väldigt mycket det inre livet och den personliga gudsrelationen. Och Gud fanns med när det gällde att man utforskade livet och så vidare. Så fanns alltid Gud med som en slags centralt fokus, i alla fall i Europa då. Nu var det istället så att i takt med att den grekiska filosofin återigen blev känd, så vaknade intresse för människan, att studera människan och hur naturen var. Och under renässansen så började då den här nya vetenskapen att växa fram då, med hjälp av olika typer av experiment och mätinstrument. Och kända personer då som förde fram nya resultat då, som stred lite grann emot en världsbild som man hade i vetenskapen. Det var sådana som Copernicus till exempel, och Galilei, Kepler och ett antal då, en lång rad vetenskapsmän. Men det var inte bara, så att säga, det som senare blev det vi kallar vetenskap idag då, som var drivkraften för detta. Vi såg också, i takt med att man upptäckte gamla texter, ett nyvaknat intresse för till exempel alkemi. Alkemi är någonting som populärt brukar beskrivas som att konsten att framställa guld. Men alkemi i sin historiska och mer ursprungliga skepnad, det var ju så att säga ett slags förklaringssystem för hela tillvaron. Där så att säga man hade paralleller om att en människas själ då kunde förädlas och småningom bli så som guld till slut då. Så det fanns mycket parallella metaforer som användes om alkemin, men det ingick också väldigt, väldigt mycket experimenterande. Alkemisterna trodde att om man gjorde experiment då, så kunde man samtidigt påverka det andliga och det osynliga livet. Så man hade en slags blandvetenskap då, där man trodde att allting hängde ihop, och gjorde man någonting på sitt labb så kunde det sedan påverka andra områden i livet.
Så alkemin växte fram under den här tiden och den var ju också involverad i otroligt mycket experimenterande. Alkemin ansågs ju som konkurrent då till kyrkan, för alkemin hade ju då ambitioner att svara även på andliga och själsliga frågor. Det gjorde att de här alkemisterna höll ofta till i hemlighetsfulla laboratorier och ägnade grejer med sina experiment. Och det skulle visa sig att flera av de så småningom mer kända vetenskapsmännen höll på med alkemi. Exempelvis en sån person som Isaac Newton sen då var mycket, mycket, mycket ivrig alkemist. Och det brukar ju inte, så att säga, de mer dogmatiska företrädarna för vetenskapens storheter då vilja prata så mycket om att Newton var hängiven alkemist. Dessutom så återuppstod intresset återigen för magi och trolldom och häxkulter och sekterism ökade under renässansen. Det blev en slags explosion av intressen som hade med människor och naturen och allt annat än Gud att göra då, samtidigt. Då. På det sen då så kom reformationen. Det då blev en brytning mellan då inom kyrkan och då blev Bibeln tillgänglig för alla. Och det gjorde också att, så att säga, intresset för bibelläsning och att diskutera Bibelns världsbild och jämföra den med vad de nya experimenten kom fram till och så vidare, det spred sig, så att säga. Va? Så att det blir fler och fler nu som hade svar på hur tillvaron var beskaffad. Och det var inte bara längre förbehållet präster, kardinaler och biskopar då att få tolka och läsa Bibeln. Och det gjorde då att det blev en slags, det här underminerade förstås kyrkans auktoritet som den hade varit på medeltiden. Så att enhetsvetenskapen raserades både för att det kom konkurrerande kunskapstraditioner som alkemi och sen dessutom att det kom fram resultat som stred mot Aristoteles världsbild. Och Bibeln blev dessutom tillgänglig för alla så fler kunde förut börja tolka och diskutera religiösa frågor. Så småningom då så kan vi säga att den här utvecklingen som påbörjades under renässansen, när man började experimentera och få fram resultat som man inte kunde få fram utan mätinstrument och tidigare, den kan man säga den utvecklades småningom till det vi kallar upplysningstiden då. Och man kan väl säga att den som fullbordar då den här mekaniska världsbilden som började byggas nu, det var Isaac Newton. Och med den mekaniska världsbilden så menar vi att det började växa fram en syn i takt med att de här experimenten gjordes då av vetenskapsmän. Det började växa fram en syn att världen hänger ihop som något slags världsmaskineri som styrs bara av de här naturlagarna då, som Newton och Galileo och Kepler och andra kom fram till. Och även människan då börjar man se mer som en maskin, så att säga. Och då så kan man förstå då att Gud som någon slags överordnad sammanhållande kraft, det börjar, så att säga, betyder att det börjar minska i takt med att den här mekaniska världsbilden liksom gjorde anspråk på att täcka hela tillvaron. Och dessutom gjordes ett antal väldigt, väldigt stora vetenskapliga genombrott. Det tolkar man som ett bevis på människans egen förmåga att åstadkomma storverk. Vi har tidigare nämnt Galileo förstås, och vi hade Kepler då, som var kanske den, man brukar säga, den moderna astronomins skapare. Robert Boyle, som var den moderna kemins skapare. Blaise Pascal, han var en av de kanske största matematikerna vi haft genom tiderna. Och han utvecklade då ett antal områden då som hade behov av mycket matematik då för att kunna utvecklas. Och John Ray, han brukar räknas då som den engelska naturhistoriens skapare då. Han var både zoolog och botaniker. Och det var en stor rad här, som vi kommer återkomma till sen, av vetenskapare som gjorde enormt stora genombrott. Och det tolkade man som att, titta här, människan har ju en otrolig förmåga på egen hand att förstå tillvaron. Och den här utvecklingen gick då så långt och småningom så att tidigare under medeltiden då var ju forskningen helt knuten då till kyrkan. Den gjordes inom kyrkans verksamhet då, men den blev mer och mer fristående.
Så från mitten av 1700-talet, då kan man säga, då är forskning i praktiken, naturforskningen då, den är helt fristående från kyrklig kontroll. Och när den här mekaniska världsbilden började anammas, då kände man ju då liksom att ja, eftersom universum bara är som ett slags mekaniskt urverk som styrs av naturlagar och så vidare, då krävs det ju inte någon gud för att hålla igång det här, utan det här löper ju på av sig själv på något sätt. Lär vi bara känna naturlagarna så förstår vi ju tillvaron. Och de här stora genombrotten som hade kommit tidigare, det gjorde att man fick en otroligt stark tro på människans eget förnuft. Och man drog slutsatsen att om människans förnuft bara fick, så att säga, växa fritt utan bli stört då av olika dogmatiska påbud som kunde komma från religion eller från vidskepelse, då skulle människan själv kunna, så att säga, klara av och utforska tillvaron och fatta goda beslut. Och det gjorde att det utvecklades en slags fientlighet då. De filosoferna som drev upplysningstiden framåt, kan man säga då, de utvecklade en slags fientlighet mot allt som då ansågs förmörka det här förnuftet som man tyckte så bra om då. Och dogmatisk religion var något som angrep väldigt hårt då. Alla typer av dogmatiska påbud som kom från kyrkligt håll, det var någonting som förmörkade förnuftet och hämmade utvecklingen. Även vidskepelse då ansåg man det förvirrade bara människor. Och det var någonting som var fientligt mot förnuftet också. Samtidigt så kan man säga att det var ändå inte så, till en början så var det inte så mycket ateism som egentligen proklamerades under upplysningstiden. Men när den franska encyklopedin kom då, ett stort verk, då kan man se att det finns en tydlig ateistisk, så att säga, underton i den då. Och där förespråkar man då den här materialistiska synen på tillvaron, mekaniska urverket. Och människan är helt styrd av de här naturlagarna som alla, som Newton och andra hade upptäckt. Det vill säga, vetenskapen kan ge svar på allt nu. Så att vetenskapen i praktiken har fått den roll som Gud hade tidigare då, eller kyrkan hade tidigare. Eftersom det handlar bara om att vi ska bara se till att upptäcka de naturlagar som finns. Och då kan vi förstå och förutse allt som kan hända i tillvaron. Och Gud behövs inte som förklaringsmodell längre. Det sker en del andra saker under upplysningstiden. I takt då med att fientligheten mot religion och vidskepelse och så vidare tilltog, så börjar man då romantisera historien om Galilei då. Det är då, så att säga, de här starka martyrdragen i Galilei-historien då börjar så att säga att nämnas. Och det visar sig att man tillfogar delar den berättelsen då som inte stämde på riktigt då. Exempelvis lär Galileo sagt, när han då förbjöds att publicera sina verk, så lär han sagt då att likväl rör sig jorden ungefär då, fast på latin då. Och det påstår väl forskare idag att det sa han aldrig, utan det var någonting man hittade på under upplysningstiden, man lade till det för det passade så bra in då. Galileo som stor martyr, en frihetstänkare. Vi ska återkomma till Galileo sen då och se att han var inte alls fientlig mot kyrkan, utan tvärtom då. Och istället då för den klassiska religionen så börjar man förespråka en slags naturlig, förnuftsbaserad religion. Det räckte med att med förnuftet så skulle man kunna säga så här, att det behövs ingen uppenbarelse i övrigt. Utan förnuftet inser på något sätt själv det goda. Och får bara förnuftet slippa negativ påverkan från religion och vidskepelse, så kommer förnuftet att fatta goda beslut hela tiden. Och från kyrkligt håll så reagerade man nog lite olika under upplysningstiden på det här. Katolska kyrkan, man blev lite mer sluten. Man slöt sig mot detta och började isolera sig lite mera. Den protestantiska kyrkan, som ju var rätt så ung då, men den var ju ett par hundra år gamla, men den började lite grann mer anpassa sin teologi då för att funka lite mera bättre ihop med den här nya vetenskapen. Men protestantiska kyrkan får istället problem med inre splittring. Det blir massor av delningar och små kyrkor som bildas och så vidare. Så att de får andra problem istället då.
Men resultatet kan vi säga då under upplysningstiden då, det var då att det vi hade sett då, en harmoni mellan vetande och tro som fanns under medeltiden, det vill säga det vetandet kom en viss bit och det vetandet inte räckte till längre, det tog tron vid. Nu var det omvänd ordning här, nu var det så att vetandet var tronade högst upp. Vetandet var den som kunde förklara tillvaron och tro var något underordnat som man kunde ägna sig åt om man ville privat. Men det var bara någonting som störde och egentligen inte bidrog till vetandet och förståelsen. Och det räckte med ens förnuft för att förstå tillvaron och fatta goda beslut och leva i harmoni och så vidare. Så vi kan säga att från upplysningstiden och framåt då har vetenskapen fått den här rollen som vi ser idag. Otroligt starka rollen. Den anses stå högt över alla andra kunskapstraditioner, högt över religion och så vidare. Så att när vi idag ser dogmatiska drag, dogmatiska aktörer som då hävdar vetenskapens överlägsenhet i strid mot vad modern vetenskapsteori har visat, då är det inget annat än en slags kvarleva, en föråldrad syn på vetenskapen som då nådde sin höjdpunkt under just upplysningstiden. Och som man nämnde förut då, så var det just det här experimenterandet som var en stor bidragande drivkraft till att världsbilden började förändras. Och när vi går in och tittar lite grann på vetenskapens brister lite mer konkret, så är det just det här med hur man använder experiment då, som är den första området vi ska beröra lite grann. Om vi ska förstå var problemen sitter. Man kan säga så här att det var väl två typer av vetenskaplig kunskap som växte fram då under renässansen och upplysningstiden. Och det ena brukar man säga var då empirism, där man då med hjälp av observationer, man gjorde mätningar och undersökte och vägde och mätte. Så fick man fram fakta som vi kan se då nere i ena hörnet av bilden här. Och genom att tillämpa ett resonemang som vi ska återkomma till och som kallas induktion, då gick man från att ha gjort ett antal enskilda observationer och så formulerar man allmänna naturlagar och teorier. Och från de här naturlagarna och teorierna så kunde man sedan göra förutsägelser och förklaringar med en metod som kallas deduktion. Det var det ena. Det andra var det som man brukar kalla ibland för rationalism, då, att man helt enkelt satte sig ner och tänkte lite förenklat sätt då. Hur världen måste vara beskaffad. Så man så att säga tänkte och resonerade sig fram. Så här ungefär bör världen vara. Och så fick man kunskap den vägen. Men vi kan säga att empirismen var ju den som, ibland brukar man säga experimentalfysikens fader. Det var ju Galileo. Han var den stora experimentalisten och sen tog andra vid. Då. Och empirismen är då sådan, och den ser vi än idag, användas flitigt inom vetenskapen. Vi gör ett antal observationer, mätningar av någonting. Och sen drar vi en slutsats av det och skapar en lag och en teori. Sen använder vi den här lagen och teorin för att resonera oss fram till nya slutsatser och förutsägelser som vi sen försöker testa. Och då använder vi något. För att gå från det här steget när vi har gjort ett fåtal observationer till att formulera en generell lag, då måste vi ha någon slags trick för det då, och det kallas för induktion. Induktionsprincipen kan man förklara väldigt krångligt, men vi gör det enkelt. Vi tänker så här, om vi har observerat ett stort antal A, och då menar man ett stort antal händelser, under en lång rad olika förhållanden. Och om alla dessa A, utan undantag, haft egenskapen B, då drar vi slutsats att alla A har egenskapen B. Så om jag till exempel gör ett experiment och säger så här att jag går ut och tittar på vilken färg som svanarna har. Jag letar rätt på massor av svanar och alla jag hittar är vita, fullvuxna svanar. Så småningom formulerar en generell naturlag och säger så här att eftersom jag observerat ett stort antal A svanta svanar som är vita, så drar jag slutsats att alla svanar är vita. Så har jag då en naturlag skapat en sån. Så vad det innebär att vi drar allmänna slutsatser, men ur en begränsad mängd data. Det är det som är induktion i praktiken då. Induktion finns även inom matematiken. Då fungerar induktion, för att då kan man dra slutsatser om alla tänkbara situationer, men det är specialfall.
När vi håller på med experiment så får vi titta på ett begränsad uppsättning och så drar vi en generell slutsats. Vi tar ett exempel. Om jag säger så här då, att alla föredragshållare är tråkiga att lyssna på. Och sen säger jag då att jag är också en föredragshållare. Slutsatsen är att jag är tråkig att lyssna på. Det är en slags generell slutsats. Den här typen av resonemang då använder man inom empirismen. Där man gör en observation, alla föredragshållare är tråkiga att lyssna på. Sen konstaterar jag att jag är en föredragshållare, ja, alltså är jag tråkig att lyssna på. Däremot blir det en skillnad om jag säger så här att alla föredragshållare jag har lyssnat på är tråkiga att lyssna på. Så säger jag att jag är en föredragshållare. Då vill jag ändå dra, om jag ändå drar slutsatsen att jag är tråkig att lyssna på, då är det inte lika säkert att det är rätt. För jag har ju bara baserat det på ett antal, ett ändligt antal observationer. Och det här lite grann problemet kommer, som ni bör förstå, inom empirismen. Att jag drar generella slutsatser ur en begränsad mängd observationer. Dessutom är det så här att om jag ska göra ett experiment, vilket experiment jag än gör, då måste jag bygga något instrument eller göra någon mätuppställning, labbuppställning. Då visar det sig att när jag bygger mitt instrument, då måste jag ändå utgå från någon form av bakomliggande teori. Det innebär att vad jag än ger mig på att mäta, så blir alltid mätresultaten beroende av någon slags teori i botten. Och det är ett problem att det går inte att göra mätningar, observationer, som inte från början förutsätter vissa teoretiska antaganden. Och det kan man säga det är ett grundproblem med induktionen då, inom empirismen. Vi kan inte göra oberoende mätningar. Om jag till exempel får se en röntgenbild, då skulle jag förmodligen säga att det ser ut som en koltäckning ungefär. Man drar lite så här. Jaha. Så låter jag en röntgenläkare titta på den. Då kan röntgenläkaren säga att ja, här har vi de organen, här har vi det här, här har vi det här och här har vi det. För röntgenläkare vet den bakomliggande teoretiska utgångspunkten för den här bilden. Men har inte jag en susning om. Det är det ena. Det som däremot är kanske värre och som inte alltid stämmer så bra med kanske vår intuitiva uppfattning om hur det förhåller sig om vi gör många experiment och vilken slutsats vi kan dra. Det illustrerar vi med figuren här nedan då. Tänk att jag har någonting som jag varierar, en egenskap jag varierar. Det kan vara en temperatur till exempel, det som kallas variabler. Sen mäter jag någonting, observerar någonting. Och sen prickar in resultaten med kryss där, ser ni. Det är de mätningar. Jag har gjort 4 mätningar nu. Men nu jobbar jag som en sann empirist, så nu vill jag formulera en generell naturlag. Om jag nu väljer ett variabelvärde där nere som inte är någon av dem jag har mätt på, då vill jag kunna göra en förutsägelse om vad jag skulle kunna få. Och då måste jag på något sätt koppla ihop de här punkterna med en slags kurva, ett samband. Och som ni ser där så kan jag ju anpassa en linje så att den går väldigt nära alla de här punkterna jag har mätt. Jag kan dra en sån här svängande kurva som råkar passera de här. Jag kan dra en båge och säga att det här är min generella naturlag. Och då förstår ni att om jag nu vill titta på något värde någonstans där jag inte har mina kryss, då kan jag få väldigt, väldigt olika värden på min förutsägelse jag gör sen. Och teoretiskt sett så kan vi i praktiken göra oändligt många såna här kurvanpassningar. Det innebär att vi kan skapa ett antal konkurrerande teorier kan vi få överensstämma med ett begränsat antal observationer. Och det är det absolut grundläggande, så att säga, kritiken mot just den här metoden som gör den, alltså att den är egentligen nog inte tillförlitlig. Det finns en känd vetenskapsfilosof som heter Bertrand Russell. Han brukar illustrera det här problemet med en liten metafor som han brukar kalla för den induktiva kalkonen. Det var en kalkon som bodde på en bondgård. Och den här kalkonen ville göra ett experiment för att formulera en generell lag som talar om när han fick mat varje dag. Vilket klockslag. Och när kalkonen började att göra noteringar och såg 9 varje morgon så kom bonden in och gav honom mat. Då började han se då om det skedde, om det hade någon påverkan på vilket väder det var. Nej, det visade sig att det var sol, klar himmel, så fick han mat 9.
Både regnigt fick han mat klockan 9. Och han gjorde ett antal, han fortsatte att göra observationer av kalkonen och noterade då att oavsett yttre omständigheter så fick han alltid mat klockan 9. Och till slut så tyckte han att nu hade han tillräckligt med data så att han kunde då formulera en generell naturlag och säga att jag får alltid mat klockan 9. Och den här naturlagen fungerade alldeles utmärkt. Ända tills dagen före julafton. Då kom bonden in klockan 9 på morgonen och högg huvudet av kalkonen. Typiskt brutal historia av Bertrand Russell. Men han ville, det här var ett sätt för honom att visa då problemet just med att kunna dra allmänna slutsatser ur en begränsad mängd data. Och det här är ett fundamentalt problem för att det här används idag i forskning i alla sammanhang. Man gör en begränsad mängd observationer. Och sen vill man ur dem dra en generell slutsats. Och det är just det steget som gör att man kan i praktiken då, beroende på medvetet eller omedvetet, så kan man, om man har en föreställning om till exempel hur teorin bör se ut. Om jag har en föreställning om att nu ska jag ge mig igång och mäta som vi ser på figuren. Och jag är rätt säker på att det bör vara en linje hur de där hänger ihop. Ja, då kommer jag givetvis att föreslå en linje sen i min rapport. Men om jag har en utgångspunkt på att känna mig liksom säker på något sätt som jag inte kan vetenskapligt förklara. Om jag har en föreställning om att nej, det ska vara en båge. Ja, då kommer jag givetvis att argumentera för att det är ett bågsamband. Och linjen och bågen stämmer utsökt med data, men de ger helt olika resultat sen när jag ska göra förutsägelser. Och de konkurrerar med varandra. Det här är ett av de fundamentala metodproblem som vi har i vetenskapen idag. Och vi ska nu, nästa avsnitt ska vi gå in på en annan metod då, som också är vanligt använd, och se vilka brister den har.